startande är startnummer 9, Eva Lundin från Karlskoga BK med mellanpudel C. Tilda, tyst. Nästa startande är startnummer 1. Borta av Holmen från Askeröj Hundeklubb med Kärlek Dick. Tiden 47.99 och 5-fel. Start nummer 34, Eva Lundin med Tilda, Karlskoga BK. Och 35 förbered sig. Diskvalificering. För Eva så har vi in 35 strax här då. Och efter det så kommer vi ta en liten kort paus så att domaren får lite vätska och röra på sig lite mer. Do it.